Efter en lång dag så blev det spel i Leksand här och du fick vara med om en seger, det första som hände här men det satt lite långt inne. Ja, verkligen. Vi, men på något sätt så tycker jag det känns som att vi har bra kontroll ändå. Det blir ju kamp framför målen men ja, jag är rätt trött mentalt nu men jäkligt skönt att få en seger direkt. Kan du berätta hur din dag har varit? Du har ju rest hit och vad jag förstått så var du nere i Stockholm och vände också? Ja precis, jag har mitt boende, eller min punkt i Stockholm då. Så tjejen och hunden bor där, så har jag bott hos farmor och farfar i Gävle. Så det var bara att packa väskan direkt ner till Stockholm, packa om. Och sen körde pappa upp mig idag hit, han kollar matchen här, så kör han hem nu till Stockholm. Så ja, det har varit hektiskt och jag har varit jäkligt nervös men ja. När jag var ute på isen så kändes det bra. Jag fick hoppa in i en rätt bra miljö direkt också så det var ganska lätt att spela. Om vi backar tillbaka bandet också lite. Det var i söndags det började tislas och tasslas om den här övergången, det här bytet mot Markus Björke, Jag vet att Malmö har varit intresserade av dig tidigare. Det var redan snack när Molin gick till Brynäs att de ville ha dig. Nu fick de dig till slut. Ja precis, Det blev agenten ringde redan torsdag förra veckan så jag hade några dagar att tänka på och snacka även med Brynäs och med Malmö och så ja, blev det ett lite längre avtal och jag känner väl att det är det jag vill ha i min karriär just nu så jag kan vara på ett och samma ställe nu och verkligen utvecklas. Och... Så jag är oerhört tacksam och glad att Malmö har gett mig den här chansen. Du var inne på det, du fick börja i en bra miljö. Bryggman och Händemark, en av SOL:s mest pålitliga och det är paret? Ja, men det... ja, vi hann inte snacka någonting i den matchen nästan så det var bara att hoppa in och lira på instinkt. Och... De är ju två stora starka killar på puck och jag ska vara kreativ och jag tycker ändå det kändes bra för de första matchen och det finns att bygga vidare på. Borde hängt någon idag faktiskt, det hade mycket bra lägen. Om jag säger så här, dina första 30 minuter är vassa, du skapar mycket chanser då och sen mattas av lite. Ja det har varit extremt mycket boxplay i, i slutet av matchen så jag fick åka ut och åka lite skridskor i powerbreaken men eh, eh, Overall så var det en bra genomförd match tycker jag och det, vi ska bygga vidare på det här. Ja, för känslan är att det är ni som är spelmässigt ganska överlägsna stora delar av matchen. Ja, det känns som att vi knappt är någonting i egen zon och får vi bygga vidare på det här så kan det bli riktigt bra och spela så länge som möjligt den här säsongen. Hur är känslan att komma in i ett nytt lag, även om det bara handlar om detaljer i spelsystem, är det stor skillnad ändå? Ja, först och främst så är det jobbigt att lämna sina kompisar i Gävle som man har träffat varje dag och byggt upp band med. Men det här är vår värld liksom, det är så här det funkar och jag tror att vi kommer se mer och mer trades i SHL, det känns som det. Och grabbarna har varit jättesköna mot mig också så att det, det har inte varit någon krångel alls. Det är väl nästan samma tugg i vilket som man än kommer till? Precis.